Hej på er och hjärtligt välkomna till Nangang Exhibitions Hall i Taipei. Nu kanske ni undrar vad jag gör här. Jo, det är nämligen så att jag och Emil har flugit till Taiwan där årets Computex-mässa hålls just nu. Just i den här hallen där vi är nu så visas mest komponenter och sånt. Många komponenttillverkare som tillverkar moderkort, grafikkort och så vidare är ju baserade i Taiwan. Och då blir det naturligt att de har väldigt stor närvaro överhuvudtaget på den här mässan, vilket är väldigt trevligt för vi gillar ju att skriva och filma såna här saker. Så just här i Nangang så ser vi många moderkortstillverkare, grafikkortstillverkare och liknande sådana grejer. Men mässan är även uppdelad på andra hallar. En i Taiwan International Convention Center som ligger en ganska lång bit härifrån vid Taipei 101 då. Och i närheten där ligger även ett hotell, Grand Hyatt, där väldigt många tillverkare har satt upp så små sviter då med, där de visar upp sina produkter, för de vill inte visa upp dem på mässan. Det kostar lite mycket nämligen. Jag och Emil kommer att springa runt här under 4-5 dagar nu och försöka hitta det finaste av det bästa av vad Taiwans komponenttillverkare har att erbjuda. Så häng med oss så får ni se.